det muslimen inte får vara okunnig om. Söka kunskap är i olika grader. Det högsta och mest obligatoriska är att muslimen lär sig det han inte får vara okunnig om inom sin religion. Alltså de saker som är nödvändigt för muslimerna att veta och ha kunskap om. Genom denna kunskap känner han till sin troslära och kan utföra obligatoriska dyrkan. Samt förbättras hans karaktär och beteende och hans transaktioner blir giltiga. Det muslimer inte får vara okunnig om.